att min Gud aldrig kommer lämna mig. Faktum är att samma dag så valde han att lovsjunga Gud. Han valde att luta sig in mot löftet som Gud hade gett honom. Han lyssnade inte på sina känslor. Han lyssnade inte på sina behov. Han lyssnade inte på sina utmaningar. Han lyssnade inte på stormen. Han valde att fästa sin blick lite längre och luta sig in mot löftet om att Gud inte vänder sin rygg och att han inte sviker honom, utan att han är där med honom. Han är inte bara där med honom, han är i stormen. Han är inte bara i stormen, utan han väljer att bära dig på sina axlar och ta dig igenom stormen. Inte på grund av att vi är starka, eller på grund av att jobb var bra, eller på grund av att vi är bra, utan för att Gud ger oss styrka. För att Gud är i oss. Och vi kan ta oss igenom saker, inte för att vi är duktiga eller bra, utan för att vi har Gud på vår sida. För att Gud alltid är med oss. Jag säger inte att Job inte tvekade och inte tvivlade, för det fanns kapitel, det fanns verser, det fanns vissa dagar då han tvivlade och han sa: Gud, hur kan du vara med mig när jag har det så här? Gud, hur kan du säga att du alltid är med mig när det ser ut som det ser ut? Gud, hur kan du vara med mig när mina barn har dött? Hur kan du vara med mig när mitt liv bara är på väg ner? Han tvekade vissa dagar, han tvivlade vissa dagar, men i slutändan så höll han sig alltid fast vid löftet om att Gud var med honom. Vet ni vad som hände med Job? Job, han blev välsignad. Han tog sig ut ur prövningen, han tog sig ut ur stormen. Och han var dubbelt så bläst. Allting som han hade förut fick han dubbelt av efter det här. Han fick dubbla djuren, han fick dubbla marken, han fick dubbla allting. Och han gjorde det, och han fick det på grund av att han tog sig igenom stormen och kunde förlita sig på att Gud var där med honom och att Gud var där för honom. Och hej, vi kanske inte alla går igenom tuffa saker just nu. Vi kanske inte alla går igenom jobbiga saker just nu. Men jag vet att vi kommer göra det. Eller du kanske har någon kompis där. Och jag skulle vilja utmana dig faktiskt. Och hjälpa den kompisen, eller säga till dig själv att oavsett hur det ser ut för mig, oavsett hur det ser ut för min kompis, så väljer jag Gud och alltid lita på dig, Gud. Jag väljer att alltid fästa min blick på dig, oavsett hur det ser ut, Gud. Oavsett hur jag känner, oavsett vad jag tycker, oavsett vad jag tänker, oavsett vad människor runt omkring mig säger, oavsett hur galen de tycker att jag är, oavsett om de snackar skit, Gud, så väljer jag att alltid stå fast vid löftet som du har gett mig. Håll ut och Gud kommer blessa dig. Du kommer behöva gå blint. Du kommer inte alltid se i stormen. Faktum är att i en storm så kan man inte ens se. Och det är därför Gud säger i en vers, han säger i Bibeln, for we walk by faith and not by sight. Det är en del av utmaningen. Du kommer inte alltid att kunna se Gud, men du måste våga följa honom blint. När du inte ser Gud, när du inte känner Gud, när du inte kan ta på Gud som vi nu nästan kan ta på hans närvaro, så måste vi ändå följa honom blint. Och egentligen så handlar det inte bara om oss. Vi gör inte det bara för vår skull, utan vi gör det för våra vänner. Vi gör det för vår familj. För att vi vet att om vi gör det så kommer Gud skina igenom oss. Om vi gör det så kommer vi reflektera hans kärlek och hans kraft och hans mod. Vad händer då? Då kommer vi växa i kyrkan. Vi kommer bli större. Fler människor kommer bli frälsta. Bara på grund av att vi har litat på Guds löfte om att han alltid ska vara med oss. Amen. Är det lugnt om jag ber en bön? Det här är inte frälsningsinbjudan eller så. Det här är en bön som handlar om preacher faktiskt. Och om det är lugnt för dig så böj ditt huvud bara. Det är en snabb bön. Och jag skulle vilja ställa dig en snabb fråga bara. Det är många här jag kollar runt i rummet och jag vet att det är många här som har varit i kyrkan förut, som känner Jesus, som har tagit emot honom. Men ändå så känner ni inte att han är där. Ni känner inte att han ens är närvarande. Du kanske inte ens går igenom någon storm. Eller så kanske du går igenom någon storm, jag vet inte. Men du känner inte att han är där. Om det är okej för dig, medan ingen tittar runt,